Böckerna presenterades av Bitte-Liden. Nu säger jag bara hokus pokus filiokus. Simsalabim, nu befinner jag mig i Skeppsund, hemma hos trollkarlen själv, Gunnar Gutenmark. Gunnar Gutenmark som var 14 år när han började trolla som, ska säga, professionell konstnär. Började du trots den här stora redan delen när du var 14 år bara och började? Nej, det var långt därifrån det. Det var vad man trodde man var bra, men det var väl inte på det viset i varje fall. Hur började det då? Ja, det var väl så att jag hade sett en del stora trådgubbar som till exempel Mats von Rodin, Söderman och Solomani här, och jag såg de där gamla fina gubbarna. Och då trodde man ju att man skulle kunna bli någonting, och vi köpte hem en massa grejer, dyrbara som jag tyckte. Och sedan satt man igång och träna, och tiden gick ju, och jag fick ett engagemang i Hämta Folkpark till exempel, och första jobbet jag fick. Vem var det, minns du det? Ja, det var en gubbe som hette Bror Karlsson på den tiden. En fin gammal farbror som tog hand om alla artister på ett fint sätt. Har han sett det då, lite på rekommendation i hela? Nej, han hade väl sett att jag hade skickat ut reklam och sådär, och han tog väl hand om mig. Eller tänkte att det där är väl någonting att visa upp för Halmstad-publiken, och jag åkte ju dit. Vad gjorde du för nummer, minns du det? Ja, det var väl inga sådana där märkvärdigheter. Det var väl äggpåsen, parasollet och lite av de där gamla tricken som än idag är aktuella. De som lyssnar nu och kan lite grann om trolleri, de vet gärna vad du menar när du säger äggpåsen, parasollet. Det är kända gamla nummer. Det är väl de gamla beprövade trollerinumren som har varit med i alla tider. Men det är samtidigt en våldsam fingerfärdighet för att få fram det här. Det är inte bara apparater alltså, utan det är övning och övning. Träning och träning. Träning till musik kanske? Inspirerar musik? Eller? Ja, det är... passar hemskt bra när det gäller myntfångst och kortfångster och sånt där. Då passar musiken bra. Glöm in det kanske? Ja, vi kan prova med det. Jag tänkte på Gunnar, ska vi kalla dig Gunnar eller ska vi kalla dig för ditt artistnamn när vi pratar här? Ja, Karolf är väl kanske, då får ju folket lite reda på. Karolf, ja. Varför blir det Karolf? Ja, säg det. Vi var två bröder. Ja, vi är tre bröder förstås, men vi var två bröder. Min ena bror heter Rolf och så heter jag Karl också. Och då slog vi ihop de där två namnen, så det blev ju Karl och så Rolf. Ni var ihop på scenen alltså? Ja, det var meningen, men så hoppade han av när vi hade kommit igång ordentligt och skulle sätta fräs på det hela, så jag blev väl ensam på det viset. När man börjar trolla, är det så att man måste lära sig grunderna i trolleri först ordentligt, innan man kan gå på de avancerade trixen? Det är väl det som är det viktiga, att man lär sig grunderna, för kan man bara dem så är det väl med det som grammatiken i ett språk. Då klarar man väl det mesta i varje fall. Vad är grunderna då? Ja, det finns ju, det är ju fingerfärdigheten som är nummer ett, och sen får man ju vara en våldsamt bra regissör. Man får ju veta vad man gör med händerna, man får veta vilken sida man vänder mot publiken, man får veta vad man säger, och man får liksom vara uppmärksam för att man måste ju kunna stå emot de här. Det finns ju vissa människor som ska avslöja en alltid. Alltid? Ja, det finns på varenda program man gör, så är det alltid någon som försöker avslöja. Med högljudda kommentarer då? Ja, det förekommer jag. Vad gör man då? Utmanar man ju? Nej, man bara fortsätter och liksom skojar bort det hela. Och eventuellt ber man individen komma upp på scenen och få hjälpa till, och då får man väl i vissa fall blir han väl lite konfunderad. För han, det är inte riktigt som man alltid har trott. Men vi säger då, du har alltså hjälpmedel när du trollar naturligtvis, och det går väl att avslöja om man är riktigt närgången skulle jag tro. Ja, jo då, det är klart. Är det inte svårt att hålla personen borta ifrån att vara så närgången? Nej, det, nu är det ju på det viset att
publiken är väl i regel rätt så fin. De vill väl inte gå så där nedgånget fram alltså. Men de är ju väldigt intresserade, och det finns ju de som kommer och, som står och säger eller sitter och säger att det där var väl ingenting, och så när numret är färdigt så var det inte så som de hade tänkt i alla fall. Det tjusningen med trolleri är ju faktiskt att man ser de här tricken och går hem och diskuterar och säger eller tror och undrar alltså, hur gjorde han? Hur kan det bli så? Det är det som är tjusningen med trolleri alltså. Sen trolleri finns ju inte, det är ju bara, det är ju färdigt, det är en konstart alltså som är en av de finaste man kan se helt enkelt. Det är underhållning. Vad? Underhållning. Ja, det är underhållning i, det har ju varit sedan urminnes tider där, det står ju till och med i Bibeln om de här trolleritricken. Mose och hans stav, det är ju inget annat än ett illusionsnummer. Han fick vatten i berget, ja, det var allt. Han var en trollkarl, Moses. Ja, avancerat sådant. Han var avancerat riktigt. Ja, så vi har väl anor långt tillbaka i tiden, trollgubbarna. Just det. Passar väl bra med musik här kanske igen. Det är Chanson d'amour, det är jag, i Ingmar Nordströms tappning. Här kommer den. Har du pressklipp här för mig här? Står Karl Historisk. Ja. I en samling andra artister. Lillbabs, Truxa, Lasse Dahlqvist, Chadden. Så Karl. Ja. Vad är det som har gjort Karl Historisk? Jo, det var väl så att jag har jobbat 25 år i folkparkerna. Och det är ju inte annat än de här sju gubbarna. Jag är den sjunde förresten i Sverige som har fått den här utmärkelsen ihop med de andra gubbarna. Och det är väl en prestation. Gubbarna och Lillbabs. Ja, och så Lillbabs, ja, givetvis. Får inte glömma lilla fru Svensson. Nej. Nej. Ja, hon är ju duktig. Hur är publiken mot dig när du ute? Du var inne på att somliga vill avslöja dina tricks. Är du annars så att du får ett positivt bemötande? Ja, jag har alltid fått ett bra bemötande oavsett vad det är. Sen är det väl det att det finns väl alltid någon som liksom ska göra sig hörd. Men det är inga problem. Inte ett dugg. Misslyckas du någon gång med något tricks? Ja, det händer väl det också. Att man misslyckas, men det märker aldrig publiken. För man har sån gardering på det hela så att det märks aldrig. Blir man ställd och själv och nervös? Och nej, det får man inte bli. Och det blir jag inte heller. Jag har inte vetat var nervös en gång. Men det händer ju. För många, många år sedan så gjorde jag det, bakning i hatten. Och vad heter det, sa du? Bakning i hatten. Man bakar en tårta, man häller ner ägg i en hatt. Tackar jag. Och det blev väl inte riktigt som det skulle vara just den gången, för jag spillde väl lite i hatten och det var lite meningen. Men det redde ut sig. Det är ingen gång du har känt så här att du har gjort riktigt fiasko? Nej, det kan jag väl inte säga. Inte vad jag, som jag vet. Men däremot så har vi haft väldigt, väldigt skojigt. Vi, till exempel under de här åren, vi har ju kört stora produktioner. Sen har vi ju lite längre, ändå längre tillbaks. Då var jag med en revy där Al Kjellin var med. Och det var ju innan tv. Då var det väl rätt så kul egentligen, för att för min del det var väl på det viset att Al Kjellin var konferensier på den här revyn, och affischerna var ju ute, och vi var väl jämngamla, inte jämngamla men likadana på fotorna på affischerna, och ibland så var ju Al Kjellin i Stockholm och filmade, och då fick jag hoppa in som konferensier, och det blev väl det att tjejerna tyckte ju det var kul med Al Kjellin. Så efter föreställningarna så kom det ju 10-15 olika skulle ha autografer, och jag skrev ju Al Kjellin, min dumme. Och där får han ju förlåta mig nu, men det var så.
Tror du att de förlåter dig också som fick Ralph Kjellin om dig skrivet i sin autograf? Ja, det är ju väl med hans autograf så det gick ju bra. Är man illusionist så är man. Ja, just det. Nej, men det är sånt där som man gör ibland. Alltså det. Det var väl inte så illa menat givetvis. Men... Du, är det så att en trollkar gärna vill ha ett eget trick som han ensam om i hela världen att utföra? Är det det man strävar efter? Det är klart, eget trick och eget trick. Jag har ju ett originalnummer som man ur det där röret, det heter Square Circle. Plocka fram den här stora fanan och fyra nordiska flaggor och 14 stycken europeiska flaggor och sen 30 stycken andra ur det här röret. Det är väl jag väl ensam om i Sverige att göra liksom. Är det annars som har försökt kopiera vad du vet? Det vet jag inte, men jag tror inte det är någon, för dels är man väl inne på att man inte ska kopiera de här mer seriösa killarna. Vi tar inte ifrån varandra liksom. Utan vi gör ett originalnummer som vi tror vi ska få behålla. Vad uppträder du mest nu för tiden? Ja, för närvarande så är jag ju en sån där de kallar för kulturarbetare. Det är på institutioner, sjukhus, bibliotek, ja, alla den typen. Och det är klart, de ska ju också ha underhållning och det är väl väldigt kul att kunna göra föreställningar som... Där man ser att de verkligen är med på noterna, dessa människor som sitter i sina rullstolar och lägger i sina sängar. Det är en viss form av stimulans att kunna göra detta. Men sen är jag ju givetvis ute på större sammanhang också, parker och andra engagemang som... Finns det gott om arbetstillfällen för en illusionist? Ja, det är det. För min del är det jättebra för att... Men det blir väl inte det där fina som var förr i tiden. Då man kom till Folkets hus och sånt där. Den typen av program finns väl inte så ofta idag. Vad finns nu då? Nu åker man ut på alla möjliga fester som är på somrarna. Man står på lastbilsflak och man står i buskar och överallt och gör de här numren. Och det är väl inte det som man liksom menar med underhållning då den är som bäst. För att det tar ju bort hela det här effekten omkring. Det eleganta försvinner kanske? Ja, det gör det faktiskt, för att man står på ett, till exempel på ett lastbilsflak. I din fina smoking? Ja, man är uppklädd så gott det går. Och med snygga bord och rekvisita och sånt. Och sen det är ingen bakgrund, det kan vara en skogsdunge bakom, det kan vara vad som helst. Och sen då kanske rätt vad det är så kommer en regnskur och då står man det. Det är inte så kul, men det går ju. Och ofta har du bara en enkel dragspelare som ackompanjerar kanske, till skillnad från en hel symfoniorkester ibland kanske? Ja, man kan ju till exempel dra den jämförelsen. Man har, som du sa, en dragspelare som kompar ibland vid några tillfällen på olika nummer man gör. Och sen kan man jämföra med till exempel Lorry nere i Köpenhamn. Där åker man in på en vridscen med alla dessa dekorer och grejer och sen sitter det en orkester, till exempel Knut Lynges orkester, 17 man som kompade, och då klart att det är ju lite skillnad. Men inget ont sagt om dragspelare, de är härliga på sitt sätt. De är jättebra, det är den bästa musik som finns. Den här heter Roland Cedermark. Ja, den tar vi. Ni har träffat Gunnar Gotemark, trollkaren Karolf, som har berättat om några av de episoder som han varit med om under sitt långa liv som trollkarl. Han började när han var 14 år och håller fortfarande på och trollar. Men jag har lovat att inte tala om hur gammal han är idag. Radio Halland är snart slut för den här morgonen. 7:15.